Hej! Peter heter jag. Jag är radiopratare i Göteborg. Älskar att bubbla i radion, det är det bästa jag vet. Mindre kul är det att sitta i möte och än omöjligt är det kan man säga, att hålla reda på min arbetsdag. Men jag försöker i alla fall. Jag har lite hjälpmedel. Det är till exempel sådana här post Det gäller ju bara att hitta dem sen, och hitta rätt lapp. Jag använder mobiltelefon också. Det går ju att skriva in. faktiskt en del saker i den också. Och ibland är det en panik kan det bli skrivet rätt på huden. För att, ja det ska bara skrivas nu, hur som helst. Det jag ska berätta lite om idag är hur du på ett enkelt sätt kan skapa en bättre ordning och reda i din arbetsvardag. Vare sig du arbetar på kontor, som hantverkare, konsult eller som någonting helt annat. Finns det saker som skäl dyrbar arbetstid från oss? Titta här. Ont om tid. Svårt att organisera och prioritera. Papper överallt. Känner du igen dig? Ett annat problem är att inte kunna ta fram historik med relevant innehåll. Det skapas ofta onödiga problem när vi inte kan dela information med varandra på ett bra sätt. Ibland så inser vi alldeles för sent att vi har tappat kontrollen över vissa uppgifter. Man undrar varför vissa saker inte blir gjorda och vem som egentligen är ansvarig för en arbetsuppgift. Tendensen är också att ju mer arbete vi tar till oss, desto mer tid går det till att hålla ordning och undvika att saker och ting faller mellan stolarna. Denna tid skulle vi istället kunna lägga på vår produktivitet och få verksamheten att växa. Operent såg alla dessa problem och skapade en lösning. Låt helt enkelt Eutaxia vara ditt extra minne och hjälpreda. Med Eutaxia så koordinerar du och dina kollegor era arbetsuppgifter och får en snabb och klar överblick över vad som behöver göras. Allt sker i realtid så att du och dina kollegor omedelbart ser de senaste uppdateringarna i era arbetsuppgifter. Alla kan använda Eutaxia. Det tar bara 15 minuter att komma igång, även för den som inte har någon större datorvana. Det är helt webbaserat vilket gör att du får många fördelar. Allt du behöver är en dator med internetanslutning. Du behöver inte göra några installationer, underhåll, uppgraderingar eller oroa dig för att information går förlorad. Till skillnad från andra tjänster så slipper du dyra startavgifter och långa bindningstider. Du kan lätt ta med ditt innehåll om du vill avsluta ditt konto. Gå in på www.eutaxia.se där du kan prova det helt kostnadsfritt. På webbsidan finns det bra information och guideavsnitt som hjälper dig att komma igång snabbt. Uppgradera din kalender och håll händerna rena och skaffa Eutaxia! Vi hörs!